Jag är sett från krysset nordöst precis där bergskedjan börjar. Säkert lång final. Pegan, jag har det visuellt. Nordöst. Fan vad jag tappar farten. Sydöst menar du? Vingen havet flödar ut. Va? Ja. Vi flyger riktning mot krysset, havet. Tarsan om 5 sekunder. Vi kommer snart ut mot havet. Vem är det som går längs med kusten just nu? Från krysset in. Han kommer in bakom dig nu. Han kommer in bakom dig nu. Nästan. Jag håller bort nu på... Okay. Han fick mig. Du gjorde samma misstag där faktiskt, Erik. Du borde... Men jag såg ju inte att du var där överhuvudtaget. Har vi sett på fishbed? Jag såg ingenting kan jag säga. Men jag fick på banan. Måre tyckt upp. För jag är väldigt tyckt upp. Jättemånga. Ja, robot i luften mot dig, Circuit. Kvitteras. Undan manöver. Jag försöker samma hastighet samtidigt som jag ska lyckas med det. Där jag ser roboten. Jag klarar mig. Bra jobbat. Oh, där flög. Han är bakom mig. Han är bakom mig. Jag har honom. Ja, jag är på väg. Hjälp mig. Jag har ingen robot. Nej, men du har Arkan. Jep, det är... Oj. Värsta av allt var att den där roboten borde absolut ha träffat. Med all rätt så borde den ha träffat. Hur många viggen är det där? Missil i luften. Vi är två stycken på honom nu va? Jag ser fyra flygplan. Vilken är vilken? Nedanför. Jag och... Från Viggen flyger framför och vänder bakom Viggen som svänger mot kusset typ. Se, det är det här som är liksom kruxet med här, kommunikation. Någon okay. Är med, okej. Okay. Det är Fox då. Det har han. Snyggt. På för långt avstånd. Det är bara att gå. Okej, jag bromsar in vem det är. Vill du gå på mer här, Fix? Ja, jag har en robot kvar. Ja, jag släpper om du ligger bra till. Jag ligger bakom... Wow, det där var den här då. Ja, det var fint. Sökigt... Söder kryss och utöver vattnet. Det är inte jag. Jag är över marken. Ja, då är det jag. Då är det Pegan. Jag finns in på final, bana 07, Kobeletti. Milsson börjar taxa på banan. Nej, det är på banan. Jag sa fel, förlåt. Foreign Grove såg dem. Någon svingar in över marken. Eller jag svingar över marken. Svänger över marken, det var tydligt och bra. Det var bra. Snyggt det är Airfix. Har du visuellt med mig? Får du under? Är du här högt över där? Ja, jag går i riktning 150. Jag har ökat svårighetsgraden lite den här vändan. Okej. Okay. Så kom upp här nu och så letar vi rätt på honom här. Så kan du få börja om du vill. Om du har du några robotar förresten? Det antar jag att du har det som du är här borta. Ja, två. Perfekt. Jag har Akkan kapslar med ungefär 140 skott per kapsel. Är det någon som ska... är det någon som går in på final? Ja, robot i luften. Ja, jag tar han, det som... Jag såg rökstrimman, sen försvann den. Vittes. Den
gått förbi mig nu. Jag ser roboten. Den går mot dig, Forunder, tror jag. Där! Visuellt med fiendeflyg. Japp. Eller jag har visuellt på någon. Okej, Viggen har jag visuellt med. Och visuellt med fiendligt... Det där var fan långt. Ett enskilt... Var det radarlåsning på den? Märkte du någon radarlåsning på den? Wow. Har MiG-21 en radar... Ja. Den har det, men ja. Jag har inte använt några radarrobotar för det här. Det är väl nästan en nackdel att använda dem. Ja, alltså MiG-21:ans radar är ju inte så mycket att hänga i julgranen. Och det finns väldigt många julgranar här nere faktiskt. Vägen har pappa visuellt. Vad är din position? Ja, jag skulle säga... Där jag alltid har varit. Jag har visuellt igen. Så, nu så ska vi... Över bergskedjan, liksom, nordöst om krysset. Tänkte vi skulle börja det här på samma sätt som vi... Pagan, du är söder om krysset. Ja. Ja, tack. Sydöst. Leta. Och nu ger ni mig med det planen. Han är klockan 6 i dalen, du passerade förbi precis, Pegan. Ja, jag har... Du hjälpte mig där med Airfix. Han har full banna. Nej, det är en fallskärm. Men det är inte rätt att säga att det är en fiende. Ja, det var en fallskärm. Grejen var, det passade så extremt bra med beskrivningen. Och där, jag har någon. Pegan har visuellt igen. Viggen, eller? Pegan, ifall du åker och ser någon typ 11 så kan det vara jag. Det är det borde vara. Ja, det är Viggen. Merch! Oj! Oj, jävlar! Det där var ingen bra. Aj! Kom igen, åka en troll igen nu. Svar ja! No, väldigt mycket där. Svart rök där. Jag är nedskjuten, det är därför jag inte har kontroll. jag kan säga, söket är nere trappan. Ja, visuellt. Åh oh, nej. Det var en... Söket är trappan. Nej. Ja, Pagan är död. Söket också. Fan också. Den gick i marken. Ja, men det märkte jag inte. Vänta, för ni är van, eller vad? Nej. Jag gillar, jag sover bara. Jag har... Klockan 3. Ja, ni är. Men shooter, jag trodde vi var vänner. Det var roligt. Ja, men jag trodde att jag skulle få skjuta ner dig med en robot 74. Du får bara det du förtjänar. Så du får arbeta för det. Tror du jag skulle bjuda på den, va? Nej, alltså man, Colsign är någonting man förtjänar. Så jag tänker inte bjuda på någonting, men jag erkänner att jag har varit väldigt, väldigt elak den här sista mergen. Och det får bli min mitt lilla segervarv. Ja. Men du ska ner utav en 75a, det lovar jag. Vänta bara. Det här kommer sluta med friendly fire och då får du ett helt annat callsign, det kan jag också lova dig. Är någon på banan? Ingen sagt. Är någon ens kvar i luften? Inte kvar, men någon som hänger i fallskärm kanske. Söker gott i luften just nu. Min position är... Får se nu här. Säkert i luften. Vid kusten söder om krysset, över vatten. Ah, jag tror faktiskt jag ser dig. Gud ner honom. Så att jag får vänta i. Det var min klockan 12. Ups. Jag tror att jag precis kan ha fått... Nej! Min vinge har precis... Ah, du! Någon sköt ner mig. Jag såg inte... Det där såg jag inte ens. Snyggt jobbat. Då är det slut. Det var riktigt bra jobbat. Jag såg inte ens att du var på väg.
Jag flög i någon slags panisk formation med dig ett tag och försökte få roboten att titta på ditt utblås. Och så slog du på efterbrännkammaren så roboten bara, jag vill inte se någonting! Gud, jag skulle spelat in det där. Ja. Det hade varit kul att se. Det var rätt taffligt fluget av mig, men jag liksom... Men du så, jag bara tänkte att när som helst så ser du mig och så är det kört liksom. Nej, jag får lära mig mina egna läxor också. Och det är lose the sight, lose the fight. Jag var för övertygad om att det inte var någon annan i luften. Och då... Nej, men grejen är att jag såg ju dig, du hade ju skjutit ner Milson. Så jag var på väg, jag såg att det var liksom rökstrim. Så jag var på väg dit, så såg jag dig precis över bergen där. Flög efter så låg det någon lazy kurva där. Fick jag låsning, sköt robot på lite för långt avstånd så den bara åkte iväg. Och åkte ganska nära men ändå missade. Jag tänkte att shit, nu såg du ju rökstrimman så nu är the fight is on och jag har bara en robot kvar. Och sen, men du bara fortsatte flyga och jag låg där efter och du bara, ja det kanske inte är bara, det är bara någon fallskärm i luften. Jag bara, jag ska inte rapportera in någonting. Nej, men jag var faktiskt väldigt, väldigt elak sista vändan. Jag laddade R60M-robotar och de är... I en sån här situation så är de orättvist bra. Men jag tänkte att jag vill göra det bara för att se vad som händer. Lite rolig avslutning på kvällen också. Nu när jag var tvungen att flyga MiG 21 i en och en halv timme. Fan vad jag hatar det planet. Det är jättekul att flyga ju. Ja, det är kul att flyga, men det är också väldigt frustrerande. För även den minsta enklaste sak blir svår i den. Ja. Jag kan säga helt ärligt, jag vill ha ett plan som vill ha hjälp. Allt är för lätt i DSS för mig. Ja, då är MiG 21 perfekt för dig. MiG 21 vill alltid ha hjälp.